Era um Det är bonus till VS. Ja, men typ om du vill veta hur mycket värde det är kvar på kortet, då är det trean. Då får de lägga på kortet. Nu gick ju inte det på det här kortet. Men då kommer det värdet upp och du twittrar till dem med värdet. Och den här handen ni ser här, det är hjälphanden. Här till exempel, om någon har ett sånt här, vi säger en 14-åring har sitt pappas kort, då vill inte han betala för en vuxen. Då går du in här, handen, och sen ungdom. Lägger ungdom och så lägger på kortet och dras till ungdom. Samma om det är en vuxen som har ett ungdomskort, då ska den betala mer. Då är det vuxen, lägger på kortet. Och här, ni ser pilen tillbaka. Där klickar ni för återbetalning. Nej, inte det. Man väljer någonting där. Typ om det är en vuxen. Återbetalning så lägger de på kortet igen. Eller om det är... Eller tänker man på kanske? Ja, kan det vara återbetalning då? Men till exempel... Jag har aldrig haft det. Men... Nej, de har betalat in två biljetter.